Och sen den som var svår för ett. My praises to you, for the one that's here, what you
Holy-biten igen. Och en höjning. Bra. Släpper den. Ja, nu är klockan 8. Vad säger ni? Ska vi hålla eller ska vi... En liten till. Jag tänker så här. Praise you Lord. Den är så här, den är ganska bra att haka på fest så. Ja, vi sjunger igenom Ruler of Everything. Den är lite mer så här känslig liksom om vi sjunger, om man sjunger helt fel. Thank you.
Everything is possible. Är det många som kan komma på det här extra repet? Nej. På torsdag kommer jag.